Ja, Johan, välkommen tillbaka efter semestern. Först och främst, har sommaren varit bra? Ja, jättebra. Absolut. Så det var skönt att vara lite ledig. Det är ju ledighet för de allra flesta, men inte på träningsdelen, utan de kör ju faktiskt individuell träning. Kan du berätta lite hur grabbarna tränar under sommaren? Nej, men de har ju ett individuellt schema rakt igenom egentligen, grundade på tester och vad vi som tränare och fystränarna, Gustav och Max, kommer fram till egentligen. Så att de har scheman att gå efter, så att de har fått hålla igång i alla fall. Och sommaren, som vanligt säger man när man står här, när isen är igång igen, att det har gått fort. Känns det så för dig med? Ja, det tycker jag nog. Alltså när vi startade igång där i maj så ja, det gick det fort. Det var ju liksom 8 veckors träning och sen var det ledigt några veckor och sen nu är vi här. Så nej, det springer på. Och idag, dagens pass är ett ispass. Det är första ispasset den här säsongen. Vad gör man idag? Är det mest bara känna på grejerna? Ja, absolut. Det är mer känna på material. Det är nya skridskor och allt vad det är för någonting. Och sånt som kom bort efter finalsegern verkar det som har försvunnit mycket saker. Men nej, så det blir väldigt lugnt att känna på varandra, eller på sig också. Så lite spel och någon enkel skottövning och så vidare. Den gemensamma träningen började i måndags. Hur var det att träffa grabbarna igen? Jättekul. Med väldigt mycket energi i gruppen med en gång och många sugna. Eller alla var väldigt sugna, det märktes på dem. Och de här träningarna vi har haft med dagarna har varit kanonbra. Det känns jättebra. Och det är alltid inför nya säsongen lite yngre som flyttas upp och får träna. Kan du berätta lite om vilka det är den här säsongen? Vi har Theo Leverin, vi har Alexander Herndahl och Alexander Karlgren. Alexander Karlgren var med en del förra året också naturligtvis, men nu är Herndahl och Leverin också med lite mer ordentligt. Det har varit hela våren och kommer vara med en bit in på hösten också. Så att, tre talangfulla spelare som definitivt ska få chansen att vara med och känna på. Och vi är ju i augusti. Hur ser schemat ut den här månaden? Ja, det är i stort sett varje dag här i denna vecka, nästa vecka. Sen åker vi till Palma vecka 34 på lite teambuildingläger onsdag till söndag. Sen när vi kommer hem därifrån så drar det igång med matchande också. Och innan det så ska vi klara av en ispremiär också. Hur kul ska det bli att få kicka igång en officiell säsong igen? Det är alltid lika roligt tycker jag, speciellt nu blir det lite extra kul när det är like involverad också. Först en promenad för en bra sak skull i mod och sen så lite band där inne, så det ska bli jättekul.